Stall, halm och havre HB Rättvik. Glad ägarrepresentant har vi i vinnartribunen, helt klart. Björn Goop. Återigen, denna gång med egen tränat material. Vi börjar med Björn, så ska väl även en av ägarna få uttala sig. Stort grattis Björn. Tack. Är det checkar på McDonald's som gäller nu? Ja, det är bra. Jag är stor kund faktiskt. Stor stamkund. Vad ska vi säga om dagens lopp? Du hade inte kunnat köra loppet bättre i badkaret. Nej, faktiskt. Det var lugnt och fint faktiskt. Det var inte så mycket vågor på i badkaret den här gången. Och det såg ut att finnas sparat i mål. Ja, han är inte trött faktiskt. Utan han är en väldigt stark och fin häst. Är det, så att, men han är väldigt omogen och valpig. Och lite sällskapssjuk och sådär. Men han blir bara bättre. Vad har han för bra egenskaper tycker du? Styrkan. Han är väldigt stark. Kan man jaga upp snabbheten så att säga också? Det kommer med loppen hela tiden. Det finns ingen anledning att pusha på honom. Han har gjort precis allt som han ska än så länge. Hur högt håller ni hästen? Ursäkta? Hur högt håller ni hästen? Svår fråga kanske efter tre starter, men han har gjort allting rätt hittills. Ja, det är så svårt att veta såklart. Men det är lätt gjort att vara kaxig här nu när han har vunnit tre raka och än så länge har varit i låg klass. Men han har väldigt bra lungkapacitet hästen. Han är stark och rejäl, så då är det upp till honom själv att utveckla sig. Men tanken är att ni ska starta vidare i år? Ja, vi tar det lite grann så här. Pö om pö, för han behöver utveckla sig med starterna. God tur. Tack. En av ägarrepresentanterna har vi här. Du får presentera dig. Hur många är ni på hästen? Vi är 9 stycken då. Och vi har satsat i 12 år. Och nu lyckas vi. Jag hade själv en jättebra häst där vi bodde då. Va? Men det här är lika roligt. Det var fantastiskt. Jag trodde vi skulle vinna någonting här. Men gjorde aldrig det. Halm och Havre handelsbolag i Rättvik. Ja. Då tror man att man ska få tala med en dalmas, men du är söderut. En idiot som jag från Mölndal och sen har vi en från Sundsvall och 7 stycken av dem hindras av vädret idag och kommer ner från Rättvik. Äger ni fler hästar? Ja, vi har fler. Bara hos Björn då eller? Nej, men det här är den bästa. God tur framöver. Tack så mycket.